Fråga lite om minibanden. Minibanden? RR Media. Det är så kul man jobbar ihop. I olika områden. Vad har hänt med minibanden? Ingenting, det var bara något som kastade ur sig. VD:n på RR. Det är bra. Nu är du fast här, nu gäller det att vara med på tårna här. Kör du fast också eller? Nej, man är ändå med och assisterar ju. Det är fint. Bollar och sånt där. Yes, bra Benji. Bort. Yes. Vi tar oss lite. Yes, jag får någon dag. Ja. Varför? Okej, en till. Ja! Kom igen, kom igen, kom igen. Wait! Bra! Yes, bra. Ja, mycket bra jobb! Bra! I think that now the majority of the preparations are done. Of course, if someone wants to shoot a shot or something afterwards, otherwise we are done. I feel that this week we had had a good intensity in the week. I think that level we have in the training now is good. And of course, it's tactical things we have to adjust. We need to be better at. But I feel, and that is from my bottom of my heart, I feel that we are ready now to compete. I feel that now the friendly day are over. Now it's time to go. Now it's time to get some points. Now it's time to face opponents and play for points. Have a good Friday. Prepare, sleep well, eat well. It's the early kickoff at 3, and then we meet at 1:15 in our traveling clothes, and then we have a good game. Okay. See you boys. Kom jag där med skarven då? Förstod du instruktionerna? Jag fattar. Nu är vi redo för imorgon. Ja, vad har du för känslor inför imorgon? Positiva. Det känns bra. Det ska bli jävligt kul att spela tävlingsmatch. Så det ska bli jävligt kul. Ja, det var en 20 efter senast förstår jag. Ja, verkligen. Riktigt bottennapp så vi är redo. Hur har de här första dagarna varit? De har varit bra faktiskt. Ja. Jävligt taggad. Inte så mycket bra. Inte så svårt för dig att komma in i laget va? Nej, det är ju känns som man inte ens har lämnat. Ja. Det är ju så. Så det blir spännande imorgon. Gå ut och göra vårt jobb så sen försöka ta 3 poäng, börja kuppen på ett bra sätt. Och köra vidare därifrån. Mm. Så känns det ändå bra. Möter ju Trelleborg som du har representerat förut. Ja, exakt. Ja. Jag hade ett bra år där. Det är bra människor i och runt klubben. Det är bara bra minnen liksom. Men imorgon är det match och det gäller att vinna, så det får man lägga åt sidan. Kommer du köra någon målgest eller respekt där? Nej, jag vet inte. Vi får se. Jag tänker inte så mycket på sånt, utan får leva i nuet och sen får man göra det man känner för. Det blir bara känslor hela tiden. Ja, exakt. Ja, magiskt. Good now and 100% to play game. So we are looking for the best way for me. Yeah. No more injuries, right? No more. No more. No more. Okay. I want to be here for for this season. I want to play games. You know, I've been in a tough situation because of injuries, but always I'm take care of my body and do everything I'm ready to be 100% to always be ready for games, for trainings, for everything. So I hope I have a good year. Good season also. You have to go continuous. I can't get a little water when my mouth is dry. Hey, come on. There's no resting in our school. This guy's trying to kill me. No resting in our school. I'm thirsty. I'm working. You know, work hard, Kevin. Come on. Come on, come on, come on, come on. Is it the rope or the bike? Il dit rien, regarde. Le jeu continue, normal,
On joue comme ça en Suède, tu vois. Après, tu vas voir Axel, il va faire des tours. Oui, il rigole. Ça fait qu'un rectangle. Ça chockade även Norlings inkast. De är chock. Vad pratade ni om? Vi pratade om Norlings inkast, AIK. Nej, vad var det? Norrköping mot Elfsborg, tror jag. Den här kasta och... Det har jag missat, vad händer då? Har du inte sett det? Nej. Det kommer någon boll där, så tar Norling upp och gör inkast. Spelet fortsätter och ja, Norling bara skrattar på. Det är ganska kul. Det är roligt. Han var chockad, Bobby. Han sa, vad är det här? Så här det går till i Sverige. Jag sa, snart ser vi Axel på sidlinjen kasta inkast igen. Alltså, jag vet inte att du pratade franska. Nej, min mamma är fransk. Så jag har pratat franska hela mitt liv. Då. Jag är lite illa tvungen, hela familjen här. Ah, så du tar hand lite extra om Bobby? Ja, men precis. Jag tar hand om Bobby lite extra. Och du inte, känner sig hemma. Och du är inte nådig mot Kevin Wright heller? Nej, man ska jobba hårt. Man ska jobba hårt. Bara för att det är rehab så ska man fortfarande jobba hårt när det kommer rehab på cykling. Liksom. Jag tyckte han släkade lite, för det blir för mycket fokus på musiken än på träningen. Ja, du har lärt dig av Jimmy, va? Jag har lärt mig av Jimmy. 100%. Nej. Okay. Han ska börja filma när man inte har kläder på sig. Jag har hört att det är det som är det bästa med pulsen. De nakna männen. Alltså jag kan tänka mig att vissa gillar det, men... Ja, nej. Inget för mig nu. Nej. Hur är läget med dig? Mycket bra. Ja. Känslorna inför imorgon? Första tävlingsmatchen? Vinst, tycker jag. Vi ska ha mass. Ja. Nu det gäller på riktigt liksom. Så att, poängen ska in. Mm. Jag vet att vi har pratat mycket i veckan om senaste matchen mot Djurgården. Att det inte var okej. Okay. Vad säger du om den matchen? Men... De var bra, vi var mindre bra. Sen massa parametrar som gör att det blir så, som jag har pratat om i veckan. Och man kan väl säga att det var bra eller att det var tur att det hände när det var träningsmatch. Så att vi får lära oss och gå vidare helt enkelt. Så förhoppningsvis så ser det bättre ut nu mot Trelleborg. Skogard har kommit in här sen senaste matchen också. Hur kul förstår jag att se ett bekant ansikte, men hur ser du på det här med konkurrensen? Nej, men jag var ju väl medveten om att det skulle komma in någon. Så då var det kul att Andreas kom in som man känner sen tidigare. Så att, mycket bra spelare. Så att, ja, bra förstärkning. Får ingen cred. Creddar du varje dag? Jag vet. Fille borde få mer cred. Alla. Han gör ett sånt Filip, jävla jobb. Alltså. Ja, det är sjukt. Man kommer in här på morgonen. Man kommer in vid 8:15. Så sitter han redan här och knapprar. Sen när man går hem, då sitter han också här och knapprar. Det här är ÖSKs nya Ivan. Det är en hyfsad. Jag vet inte vem Ivan är, om det är bra eller dåligt. Va? Ivan, världens bästa kille. Är det så? Ja. Vilken jämförelse, vilken hyllning. Du inser inte vilken hyllning det är på. Nej, det är Nej, jag blir glad. Det är knappt okej. Okay. Nej, han är inte på Ivans nivå, är han inte. Nej, jag har tagit för Kevin bara. Jag vet inte vart Erik fick det ifrån faktiskt. Sen är du bara ett annat brömme också ju. Vad sa du? Du måste inte bara komma för mig. Så det är väldigt roligt att... Jag är här varje morgon och brömmen. Ja, det är bra. Hej. Det var lite jobbigt Jim, eller vad är grejen? Ja, nej. Ja, det här vill han inte veta om. Kolla. Nakna killar. Nej, men kul att tävlingssången drar igång. Skitkul. Mm. Det blir otroligt. All ära till träningsmatchen, men det är någon viss annan anspänning när det kommer till och cupen i rätt fall då. Så det ska bli svinkul. Sugen, taggad. Har man känt av det redan tidigare i veckan nu, eller att det är tävlingsmatch på gång? Ja, men det tycker jag. Vi har tränat tufft. Och det behövde vi efter matchen mot Djurgården. Gått igenom några delar som inte var bra. Det var ju ganska många delar, men ja. Så att vi kommer vara mycket bättre imorgon. Skånskt, jag kan inte ens säga det. Skånskt lag imorgon. Ja. Vad kan man förvänta sig då? Jag vet inte om någon kommer hit. Risk att de blåser bort på vägen kanske. Höga bunden. Ja visst, de blåser lite där nere på lite. Slätten där nere. Risk att de inte kommer fram idag kanske. Ja. Men vad har vi? Simon Amin är där, va? Just det. Ja. Har du pratat något med honom?
Nej, det var ett tag sedan, men lite i början när han kom dit. Ja. Nej, men han var glad. Ja. Kul att möta honom imorgon då, kanske? Ja, det ska bli intressant. Ja. Hur är formen på dig? Ja, men känns bra. Känns bra. Vart en bra vecka. Intensiv vecka. Mm. Ja, så att, nej, men vi är redo för fight imorgon. Har du kunnat smälta det här med när Kolander gav över bollen till Djurgården, eller? Så du vilken damp jag fick? Ja, men hörde det i sändningen också? Hur du skriker? Ja, nej, vi ska spela där. Så att, ja. Men vi lär oss varje dag, som vi brukar säga. Så att, nej. Det är kul. Det är bra att säga så, man lär varandra liksom. Ja, men det är kul att man lär sig mot huvud varje dag. Själv Adam, hur mår du? Admin. Bra. Du, vem snor mina laddare? Ja, det är någon. Det är någon som tjuvar mina laddare alltså. Hur gick det med de där hörlurarna förut? Ja, de är spårlöst. Det var seger. Det var seger, 100%. Ja, och nu har vi ett bekymmer uppe på kontoret. Att nu är någon tjuv på kontoret helt plötsligt. Ja. Hur tycker du att det arbetet går för dig? Det går bra, faktiskt. Det går bra. Inte bara bra, det går jävligt bra. Sluta vara så här mycket. Ja, det går bra. Du kan gå högre, Peter. Nej, det går bra. Det är roligt också, faktiskt. Det är väldigt roligt. Sen har du rullat på bra. Jag kommer in i ett mer och mer. Jag är lite trött fortfarande på lite så här. På eftermiddagen blir jag lite trött, för huvudet är inte med. Jag är inte riktigt van med det. Men det är jävligt roligt. Utvecklande framförallt. Mm. Är det svårt också, känner du, eller har du det där hyfsat naturligt? Nej, det har faktiskt funkat rätt så bra. Sen är det ju också, så får man ju säga också, att det är många företag som vill ÖSK väl. Alltså, och bryr sig om ÖSK, eller många personer framförallt. Och då blir ju saker så mycket enklare, kontra att få jobba i motvind. Det känns som att man får jobba lite i medvind och då blir saker och ting... Det blir mycket roligare att man kan hjälpas åt och dra. Att man kan kanske hjälpa ett företag att synas mer, öka mer i omsättning, tjäna lite mer pengar och tjäna också ÖSK lite mer. Och det gäller då, eller det är win-win för båda liksom. Man hjälper varandra framåt. Det är så vi måste jobba i. Ja, definitivt. Det är där som är hela grejen. Vi måste hjälpa varandra. Och på fotbollsplan då, hur tycker du det funkar där nu? För mig? Ja. Jag ska vara ärlig att jag är så här bra så här tidigt har jag inte känt mig på 10 år, om jag är ärlig. Så det känns bra. Väldigt bra. Mm. Och tävlingsnerven inför imorgon då, är den på eller? Nej, inte riktigt än. Imorgon, det är 12:15 när jag kommer ut och går den på. När du har fått göra alla dina rutiner med sömn och... Ja, då går det. Ja. Då händer det grejer. Ska jag försöka vara så klyschig som jag bara kan? Min farsa. Nej, men det är jävligt roligt med match. Jag bor ju hemma hos mig. Jag tror att folk är revanschugna. Så det ska bli kul att liksom köra igång på allvar. Träningsmatcher i all ära och liksom träna grunder och sånt. Men nu behöver vi ju... visa att vi är bra på att spela fotboll. Mm. Hur tycker du att formen är då? Både hos dig och hos laget i stort? Jag kan ju bara jämföra med förra året. Och då tycker jag att vi är mycket längre fram i år än vad vi var förra året. Så jag tycker den är bra. Sen hos mig så börjar jag komma igång. Har haft en lite så här brokig försäsong med lite ljumskproblem och... någon sjukdom. Men det börjar komma igång. Mm. Du får ju fortfarande hoppa lite mellan mittback i ena matchen, ytterback i andra. Så där. Hur är det med det där tycker du? Jag vet inte. Det är klart att optimalt är det ju att liksom kunna konkurrera och befästa en position såklart. Sen, jag vill ju vara en sån spelare som kan spela på många positioner. Så. Nej, det går bra. Mm. Blir det seger imorgon då, eller? Ja, självklart.